omstruktureringar, nya emissioner och riktigt fyllig rapportdag. Varmt välkomna till EFN Rapportspecial och Börsfrukost. Ja, god morgon. Det är torsdag den 7 maj och vi har en fullspäckad agenda. Vi kommer från en väldigt intensiv handelsdag. Och till vår hjälp den här morgonen så har vi Martin Björsell från Nordea och även Peter Hedlund från EFN. Välkomna. Ja, vi kommer ju från en otroligt intressant och intensiv börsdag rakt in i den här rapportperioden och den här rapportdagen. Vad är det ni liksom fokuserar lite extra på idag? Nej, men just idag, jag tycker som under kvällen igår så hade vi lite nyheter kring Essity som ska göra en översyn. Det där känns ju som en grundbult i ett case, absolut, så det är spännande. Sen under morgonen här så får vi massa rapporter, inte minst då från andra delar av den lilla Norden, där Stora Enso rapporterar till exempel. Så där kommer jag lägga lite extra fokus. Ja, sen har vi även Loomis gårdagens uppgång var ju rejäl från en dag. Vi har sett de här turerna fram och tillbaka med Trump och Iran och fredsavtal. Men får se hur väl det håller sig. Oljan studsade tillbaka lite senare på kvällen också. Börsuppgången dämpades lite. Så att, Ja, intressant. Ja, som sagt, vi har en fullspäckad agenda idag. Jag tänkte vi skulle titta lite på hur schemat ser ut över dagen här bara. Om vi kan få upp en graf på det. Så vi börjar med klockan 7:05 så har vi Skanska med oss. Och vi får även prata med en analytiker klockan 10:08 angående Skanskas kvartalsrapport. Vi kommer ha med oss Mark Jensen från Ambea och prata en kortis om det bolagsrapport som har kommit även här på morgonen. Och sen har vi även Ulf Andersson som kommer prata lite Riksbank och lite mera makro eftersom vi får ett Riksbanksbesked senare under dagen idag. Sen har vi spännande att vi får med oss Johan Åkerblom från Intrum. Det har hänt saker där nu på morgonen. Det ska bli väldigt intressant att höra där mer. Och sen går vi till skogen och pratar lite med Antti från Inderes i Finland. Och så avslutar vi med lite Silex som gör en IPO idag. Det ska också bli väldigt intressant att följa den. Den lär nog bli bra. Den lär nog bli bra. Intresset har ju varit extremt inför den. Och det pratas om någon slags free lunch, vilket är lite av en anomali. Men i det här fallet så kanske det är sant. Wow. Absolut, samtidigt spännande att se då. Jag har ju sett lite skämt om att kanske courtagekostnaderna inte täcker för att man får så liten tilldelning. Men om vi tittar då lite på de bolagen som har kommit. Stora Enso ser bättre ut än väntat. Justerade rörelseresultatet uppgick till 159 miljoner euro. Den justerade rörelsemarginalen var 6,7%. Det här då att jämföra med 6% som var väntat. Fundera på Stora Enso, alltså skogsbolagen har ju haft det riktigt tufft. Är det Stora Enso som är liksom undantaget som bekräftar regeln? Ja, men delvis kanske. Det är som sagt en bättre rapport än väntat. Det är fortfarande inte kanonbra på något sätt. Men det är bättre än väntat, absolut. Förpackningar ser okej ut. Och så får de säkerligen också lite hjälp av energidelen här. Så att bättre än många andra skogsbolag ska jag säga. Lite spännande också att de säger att de ska särnotera sin svenska skogsdel och att det ska ske här under andra halvan av 2027. Så den tidsplanen verkar i alla fall ligga fast. Och apropå då särnoteringar, vi har ju då en möjlig avknoppning i Essity. Det här meddelades ju igår att man inleder en strategisk översyn av affärsområdet Consumer Tissues. Peter, är det rätt väg att gå? Ja, men det återstår väl att se. Det är en strategisk översyn om man säljer det eller om man väl knoppar av det. Men det är positivt att styrelsen ändå är beredd att ta strukturgrepp som ändå minskar koncernen, vilket inte alla ledningar är. Man har ju tidigare sålt Vinda till exempel, så det är väl mycket möjligt att man också säljer det här. Ja, men jag tror att det här, många har ju pratat om det här som en jätteviktig del i ett omvärderingscase. Får vi se vad det blir. Men om det nu skulle bli en försäljning eller en avknoppning så finns det nog goda möjligheter för att faktiskt värderingen kan komma upp, givet att man gör sig mindre känslig för energikostnader och insatsvarukostnader. Och så får man en lite stabilare marginaler, bättre kvalitet, och så kan man fokusera på de andra delarna. Så att jag tror att om man kommer fram till att det blir en avknoppning, då kommer det här bli, och det tror jag man kommer delvis prisa in idag.
Ja, men det blir spännande. Vi får fortsätta följa det. Nu ska vi till dagens första vd-intervju. Byggbolaget Skanska, rörelseresultatet det är sämre än väntat på drygt 1,1 miljard kronor. Orderingången är däremot högre, liksom byggverksamhetens rörelsemarginal. Och nu har vi med oss vd Anders Danielsson. Välkommen till sändning. Jag vill prata framtid, men samtidigt börja i kvartalet. I det förra så boostades ju vinsten av en löst tvist. Jag kan inte se någonting sånt den här gången. Nej, inga engångseffekter i kvartalet, utan det är en bra start på året och vi har en stark byggmarginal på 3% och vi har en rekordhög orderstock så med hög kvalitet. Och ser man på rullande 12 på byggmarginalen så är den på 4,2%. Så vi har fått en väldigt bra start på året. Samtidigt så är ju rörelseresultatet lite sämre än vad analytikerna hade räknat med. Hur kommer det sig? Ja, det är ju lite säsongseffekter. Vi har ju trots allt 3% i första kvartalet så att det är, om jag ser över tiden, en stark leverans. Men självklart så finns det en del vintereffekter och även att det normalt sett är lite svagare verksamhet första kvartalet. Och marginalen som du pratade om inom bygg ligger den ju över målet på rullande 12. Samtidigt så beskriver du ju hur konflikten i Mellanöstern ökar kostnader för insatsvaror, minskar förutsägbarheten. Hur hanterar ni det här nu när kostnader ökar? Jag är väldigt nöjd med att marginalen ligger över vårt mål då på rullande 12 och det är ju så jag tycker man ska se på vår verksamhet, vår byggverksamhet, så den är jag nöjd med. Och vi har ju varit framgångsrika under många år att hantera inflationstryck efter pandemin och även när Ukraina-kriget startade för några år sedan. Och det är precis samma metoder vi använder idag. Att vi säkrar upp så mycket som möjligt av våra materialleverantörer, våra underentreprenörer innan vi lämnar anbud i våra projekt. Och för att säkerställa och inte ta risk i kostnadsökningar under genomförandet. Men gör ni några skillnader och tar ytterligare höjd nu givet läget vi befinner oss i nu? Ja, vi är väldigt noggranna alltid, men det är klart vi följer utvecklingen noga och ser vilka materialsorter som skulle kunna påverkas av kostnader. Men vi har inte sett några kostnadsökningar under första kvartalet, så det har inte inverkat på vår lönsamhet. Ni har ju redovisat många miljardorder bara här senaste veckan. Är det så att vissa projekt är mer lönsamma och kanske mer förutsägbara och att ni prioriterar på ett annorlunda sätt nu? Ja, absolut. Vi prioriterar ju traditionell infrastruktur. Det är en stark marknad. Vi har tagit in många order när det gäller datacenter och halvledarfabriker under första kvartalet. Vi såg också en stor order här i Finland tidigare i veckan. Så vi går ju för segment i marknaden som är mer förutsägbara och där vi ser att vi är välpositionerade och har konkurrensfördelar. Och det gör ju att vi kan säkerställa en bra lönsamhet framåt också. Och jag funderar lite på marknadsutsikter. Jag ser att ni inte gör några förändringar. Samtidigt så beskriver du ju att förutsägbarheten har minskat. Är det att ni är lite mer avvaktande eller skulle kunna säga någonting om hur du upplever marknaden? Ja, om man börjar i USA så är det en fortsatt stark anläggningsmarknad och vi ser att vi har en bra pipeline och de projekten är också finansierade. Vi ser en stabil marknad i byggverksamheten i USA. Där är vi de segmenten som är mer förutsägbara, som vi bygger skolor, sjukhus, universitet, flygplatser, datacenter. I Europa där har vi mer exponering mot kommersiellt byggande och även bostäder. Och det är ju segment som är lite mer känsliga för ränteuppgångar och inflation och att marknaden är osäkerhet. Det skapar en osäkerhet hos kunder. Det har vi ju sett under ett antal år nu och det är klart att den här Mellanösternkrisen, om den skulle fortsätta länge så minskar ju inte osäkerheten.
osäkerheten minskar inte samtidigt datacenter. Alla bolag pratar ju om AI, men just den här kraftiga datahalsorderingången, är det där du ser att ni, jag vet att ni satsar på traditionell infrastruktur, men är det inom datacenter du ser att ni kan växa mest? Jag säger att vi kan växa inom flera segment och datacenter är en av dem. Och där har vi har byggt datacenter i årtionden och så vi är väl positionerade, bra relationer med våra kunder. Och det räknar med att vi kommer kunna vara framgångsrika där framåt också. Men det är inte det enda segmentet, utan traditionell infrastruktur är viktigt. Men även om vi går till Europa, investeringar i försvarsindustrin, där sker det i alla europeiska länder. Och vi är också väl positionerade där. Så det är mycket investeringar i energi. Transmission behövs förstärkas i många av våra länder, speciellt här i Europa. Jag vill ställa en sista fråga bara. Commercial property development, där ser jag något av en vändning. Ja, vi ser ju mer aktivitet i Centraleuropa och i Norden, både när det gäller hyresgäster och när det gäller investerare. Så, vi såg i slutet på förra året så sålde vi 8 fastigheter i vår kommersiella fastighetsutveckling. Början på året nu så har vi sålt 2, vi har startat 2. Så det har vi gjort i Europa och i Norden. I USA är fortsatt lite mer avvaktande. Vi hyr fortfarande ut i våra projekt så de är attraktiva. Men investerarna i USA är fortsatt avvaktande och väntar på rätt läge att kliva in. Spännande, vi fortsätter följa den utvecklingen. Stort tack Anders Danielsson för att du var med här i sändning. Ja, Martin, det här är en aktie som har gått ganska bra senaste månaden. Vi pratar om datacenter. Ja, det har gått väldigt mycket på ett starkt orderflöde. Jättestark orderingång och stora ordrar, inte minst på datacenter, men även nu senast en ganska stor när det gäller tunnlar under Hudson. Så att det har varit mycket i fokus. Just den amerikanska marknaden har ju varit stark. Det blir kanske mer intressant att se hur det utvecklas fortsättningsvis i Europa. Ja, men jag tänker att vi ska fortsätta prata ännu mer Skanska, men jag vänder mig till den digitala världen igen. Vi har med oss Handelsbankens analytiker Johan Edberg på länk nu. Välkommen till sändning. Du hörde ju Anders Danielsson här. Vad tycker du sticker ut i den här rapporten? Ja, men jag letar med ljus och lykta efter någonting som sticker ut och hittar inget än så länge. Det är, som Anders var inne på, ingenting av engångskaraktär som vi kan se. Resultatet är förvisso, precis som ni nämner, under förväntansbilder. Jag tycker man ska komma ihåg att det är ett väldigt litet kvartal, det första kvartalet. Det är omsättningen man missar på. Marginalen är ju intakt och jag tror att marginalen inom bygg är det som är mycket i fokus också, att man inte tappar lönsamhet. Sen kan det slå lite grann både på basis av valutor och annat på kvartalsbasis på topline. Det såg vi NCC också att man missade på intäkterna. Så jag tycker inte att det är så dramatiskt, vare sig det vi ser och vi hittar inget annat heller spontant. Nej, men och just jag tänker att det man tittar mycket på i marginalen, Anders Danielsson pratar ju om att man ser till att hantera den risken redan när man tar projekten. Mycket fokus på datacenter, mycket fokus på försvar. Är det rätt segment att satsa på? Ja, det är klart man ska satsa på där efterfrågan finns. Sen är det väl svårt att veta var efterfrågan finns om ett kvartal eller om ett år, om 2 år. Men uppenbarligen så har datacenter och infrastruktur runt datacenter, tech varit starkt under en längre tid. Förvisso ganska lamp över kvartalen, alltså inte någon jämn linje. Och det är lite svårt att förstå exakt möjligheterna att det ska liksom driva stark efterfrågan, att det finns stark efterfrågan och driva intäkter framåt. Det är väl en av de risker vi ser. Vi har uppskattat Skanskas exponering mot USA. Vi har sett hur starkt den marknaden har gått, hur mycket det har gett Skanska utsikterna framåt. Kanske lite svårare att förstå och estimera kanske än vad vi tycker är att i alla fall ha en uppfattning om svensk nordisk kanske infrastruktur efterfrågan. Jo, jag tänkte fråga en grej kring kapitalallokering. Och så. Ibland så hör man att det ganska eventuellt kanske till och med skulle vara överkapitaliserad och att man får svårt att få liksom till det här överskottsmåttet på kapitalet därför att man har för mycket stålar i balansen. Vad säger du om det?
Ja, det känner jag igen det argumentet. Det är väl många som alltid vill ha mer i form av utdelning eller extrautdelning och det tycker jag att man från tid till annan är lite ganska generösa med. Sen är det väl en ägarbild och en styrelse som håller ganska hårt i kapitalet också och ser en vinning och nytta av att faktiskt ha en stark balansräkning och välkapitaliserat Skanska av flera olika skäl. Både ur ett riskperspektiv men också kanske att ha en balansräkning som gör att det är en väldigt trygg motpart att göra affärer med. Så jag tror inte vi ska räkna med att Skanska kommer ändra dramatiskt på sin syn på kapitalisering och det kommer sannolikt fortsätta hämma kanske vissa nyckeltal eller mått på effektivitet. Men det är klart att en stark balansräkning, mycket kapital och mycket kassa skapar ju både förutsättningar för bra utdelning eller till och med extrautdelning vid tillfällen och sänker risken i Skanska som bolag. Johan, vi har ju precis fått den här rapporten. Du säger att det inte är egentligen någonting som sticker ut. Får den här rapporten dig initialt att ändra uppfattning om bolaget på något sätt? Nej, jag tror inte det. Nu ska ju Skanska och Anders ha ett call vid konferenskort klockan 10 för att se om vi kan krama någonting ur den här stenen vid det tillfället. Men med det sagt, man är ju van att det händer någonting i byggbolag på rapporter. Det brukar ju vara någonting som sticker ut. I det här fallet tycker jag att en ovanligt odramatisk Skanska-rapport. Marknadsutsikterna är oförändrade också. Läser man vd-ordet, det är ingenting som överraskar eller någonting som ändrar bilder från fjärde kvartalet heller. Det lyfter ju upp ett antal risker, potentiella risker till geopolitik eller materialförsörjning. Det är inte speciellt märkligt heller. Det vore nästan konstigt om man inte nämner det. Så att jag tror att den här rapporten faller väl in ganska mycket som en rapport i linje, även om nu rörelseresultatet var under förväntansbilden. Så att jag tror att vare sig estimatrevideringar eller förväntansbild kommer justeras på ett markant sätt, vare sig hos oss eller andra placer i läget. Vågar du säga om kursreaktionen? Relevant fråga, det skulle jag inte kunna svara på. Jag tänker att det finns en risk att den skulle kunna öppna lite grann mer. Det brukar man väldigt sällan när byggrapporter eller byggaxer står helt stilla på rapporter. Tittar man bara på headlines eller på de flashar som kommer så ser man ett resultat som är under förväntan. Det är möjligt att vi alla ner på det. Min bästa gissning är att om man inte säger något väldigt avvikande på kolet klockan 10 skulle jag gissa att en sån nedgång kommer återhämtas under dagen. Jag skulle gissa att det stänger ganska flatt. Och vi har kommit ganska långt in i rapportsäsongen. Du följer också många fastighetsbolag. Stämmer min känsla att fastighetsmarknaden befinner sig i en ganska tidig återhämtningsfas nu? Jag hoppas på det. Vi tyckte väl att vi såg så tydliga tecken på det i början av året och sen har det hänt saker sedan dess. Man stökat till både på räntesidan och antagligen eller såklart också på åtminstone osäkerheten avseende någon form av konjunktur och konjunkturåterhämtning. Fastighetsbolagen och fastighetsaktier styr sig på kort sikt väldigt mycket av räntor och räntevolatiliteten. På längre sikt och medel lång sikt så tänker vi kanske mer på konjunktur efterfrågan på lokaler. Just nu är väl båda de parametrarna utgör ganska stor osäkerhetsvariabler. Vi såg att räntorna föll igår på basis av någon form av fredsindikationer. För många fastighetsaktier som är upp 3-4% i alla fall intradag. Den typen av volatilitet och slag och rörelse kommer få, tror jag, fortsätta leva med under en period där den här osäkerheten är så stor. Men så svar på din fråga, ja. För 3 månader sedan hade jag sagt att vi var på god väg att se liksom ljuset i tunneln eller någon form av stärkt efterfrågan och stöd för aktierna på basis av makro. Nu är väl den frågetecknet har väl ökat eller osäkerheten har ökat. Så att vi får väl se. Det kommer vara ett fortsatt år tror jag av stora slag och får se om vi kan rätta ut några frågetecken längs vägen. Ja, det ser jag fram emot att vi ska göra. Stort tack Johan Edberg för att du var med här i sändning. Och med det ska vi lämna Skanska, för det är mycket annat som också har kommit. Ja, jag tänkte det. Det har ju kommit väldigt mycket rapporter på morgonen och ett par bolag som vi kanske ska nämna där det har hänt andra saker i bolagen också. Det är både Truecaller och Sinch. Ja, bara först på Skanska, de skriver också att rörelseresultatet ökade 18% om man justerar för valutakurseffekter. Det är en ganska påtaglig effekt. Den ska ju vara som värst också nu i Q1 med dollarn i synnerhet och mycket USA-exponering. Men Truecaller, ja, bleka färger får man säga. Ja. Det var rejäla nedgångar här, vilket också kanske är väntat om man ser på kursutvecklingen. Men det var ju väsentligt sämre än Q4 också. Så att hårt blankad aktie och den lär nog inte tas emot så väldigt bra idag. Nej. Tror jag inte. Besparingsprogram. Jag såg det, 70 personer ska få lämna under året.
Och apropå människor som lämnar Sinch, där har vd Lorinda Pang informerat styrelsen om att hon kommer att lämna rollen som vd. Men hon fortsätter då tills att en efterträdare är på plats, dock som längst fram till årsskiftet. Mm. Ja, överraskande för mig. Ja. Nu följer inte jag dem på den närheten förstås, men väldigt överraskande. Jag tycker hon har gjort ett starkt jobb här, inte minst i sen tid. Och jag tycker rapporten i sig tycker jag också ser faktiskt helt okej, inte minst i USA. Mm. Och Lorinda Pang säger ju att det har varit en stabil start på 2026 också. Ja. Så jag tänker att hon kanske har gjort det hon känner att hon kan göra. Ja, kanske. Det är ett väldigt svårt bolag att Ja. analysera. Det har varit många turer upp och ner här. Men som sagt, hon kanske känner att hon ändå fått, som säger, uträttat det hon kunde göra, fått det på rätt skuta eller rätt. Jag väntar fortfarande på de här liksom uppdaterade sms'en som ska få lite mer liksom, mera interaktiva och liksom se ut på ett annorlunda sätt. Sms har sett likadant ut på senaste 10 åren känns det. Men du gillar också att prata och följa Loomis om ekonomen till exempel. Kan du berätta någonting om vad som du ser där i rapporterna där? Loomis är ju bra. Nytt för det här kvartalet var egentligen att man växer faktiskt bra i Europa och Latinamerika också. USA har ju länge varit tillväxtdrivaren här. Man växer faktiskt 6,6% organiskt i Europa och Latinamerika, vilket också är en lustig segmentsindelning kan man ju tycka. Men stärker marginalen. Man gjorde ett förvärv här nu igår eller förrgår i Peru. För det är inte bara kontanthantering, man flyttar också runt ädelmetaller som guldtackor och så vidare. Så att egentligen starkt över linjen. Ex-utdelning idag, gör återköp, förvärv, man gör allting. Så att nej, den kan nog tas emot bra, tror jag. Ja. Och Meko då, rörelseresultatet är förbättras till 173 miljoner kronor för det första kvartalet. Samtidigt så ser vi jämförelsestörande poster om 27 miljoner. Justerat ebit-resultat uppgick till 200 miljoner med en justerad rörelsemarginal på 4,4%. Den här rörelsemarginalen försämras ju jämfört med för ett år sedan. Ja, men om man växer åtminstone 1% organiskt här. Sen är det alltid engångsposter i Meko. Om man då kan säga om det är engångsposter eller inte. Det är ständigt något omstruktureringsprogram egentligen. Men det är nog ett fall framåt det här skulle jag säga. Samtidigt hårt skuldsatt fortfarande. Om en nettoskulden kommer ner till 3,6 från 4 vid årsskiftet. Så ja, det är fortfarande tufft men det kunde varit värre skulle jag ändå säga. Det händer saker utanför Sverige också. Det är Aker BP har kommit med rapport på morgonen. Man upprepar sin prognos för året. Har du någon kommentar kring titta på den timmen? Jag har inte hunnit titta på den ännu, men jag ska ta och göra det inom kort. Annars kan man bara konstatera att många av de här har ju faktiskt, just nu så är de ju lite grann i en sweet spot med höga prisnivåer åtminstone. Så att, men låt mig titta lite grann på den så återkommer jag. Ja, vi återkommer. Vi har också fått Maersk. Där tycker jag det ser lite bättre ut än väntat. Man upprepar prognosen. EBITDA-resultat på 1,7 drygt miljarder dollar för första kvartalet. Väntat här var något sämre. Och man förväntar sig då för 2026 ett underliggande EBITDA-resultat på någonstans 4,5 till 7 miljarder dollar. Jag lyckades också bara slå ett litet öga på Rugvista som säljer mattor på nätet. De växer med 12,5% och tjänar 24 miljoner i kvartalet. Det som är viktigt där tror jag är att liksom ordervärdet ökar lite. Det ökar med någon procent och bruttomarginalen håller man. Så att det känns som att det rullar på för det bolaget. Lite högre marknadsföringskostnader, lite lägre marginal. Men de har ju tagit rejält med stryk för de har också fått in mattor från Turkiet, även Iran tror jag. Och sen fraktproblematik där, kanske insatsvaror också. Ja, polyesterinblandning. Så att, ja, den har nog kanske tagit lite för mycket stryk skulle jag tro. Vad bra. Vi har också fått in en rapport från Ambea den här morgonen. Och ska vi se, Ambea har kommit med resultat precis och rörelseresultatet blev ebita 380 miljoner jämfört med justerade 307, vilket motsvarar en marginal på 9% jämfört med 7,6 för 2025. Omsättningen uppgick också till 4,2 miljarder, så det var 4% organisk tillväxt och förvärvat 12. Och vi har med nu bolagets vd Mark Jensen till programmet. Välkommen! Tack så mycket. God morgon. Jag tänkte börja med dig och fråga dig sådär, vad känner du inför kvartalet? Vad är dina takeaways?
Ett bra kvartal, absolut, med en stark tillväxt som du var inne på, 4% organisk och 16% total tillväxt. Det drivs ju av en stark beläggningsutveckling och ökade behov i samhället som våra duktiga medarbetare har återigen varit väldigt skickliga och tagit sig an. Allt fler omsorgstagare behöver omsorg i Sverige, Norge, Danmark och Finland. Och vi har lyckats bygga ut kapaciteten och också fått de här placeringarna. Så det känns väldigt bra. Vi har också lyckats att lyfta lönsamheten i kvartalet, vilket alltid är bra, och beläggning är viktig i vår sektor, och en stark beläggning ger också en bättre utveckling på sista raden. Ja. Det är intressant, men det finns ju liksom i alla nordiska länder, så det är lite intressant att höra de olika förutsättningarna i de olika länderna. Kan du säga någonting om Norge som har haft lite problem med lönsamheten? Ja, vi har haft en lite svagare utveckling i ett av våra segment i Norge som är social omsorg för vuxna, och det här marknaden förändras lite. Man kan ju tänka sig att i Norge då finns det pengar för allting, men det gör det inte. Och kommunekonomin i Norge kan också vara ansatt, och då har det varit i det här segmentet för omsorg till vuxna lite utmanande att hänga med i den här omställningen i marknaden mot lite större enheter och lite lägre prissättning för att man får större driftseffektivitet i större enheter. Vi håller på med den här omställningen. Jag tycker det går bra. Och vi kommer att se marginallyft i Norge mot årets andra halva. Så kvartal 3 och särskilt då kvartal 4 kommer att bli starkare då genom de här aktiviteterna som vi har satt in. Men överlag en väldigt stark utveckling inom omsorg för barn och unga i Norge som tuggar på bra, och det teamet gör ett fantastiskt jobb. Så kan man säga i det mellanlånga perspektiv då är Norge en bra marknad för oss att vara i, och en marknad där vi också kan expandera både genom organisk och förvärvstillväxt. Ni är ju störst i Sverige fortfarande, och där är det valår i år. Är det någonting där som du är liksom orolig för, den här debatten som alltid startar om liksom hur man ska bedriva vård och vem som ska göra vad och vem som ska betala? Vad tänker du inför det? Ja, det är ju såklart en debatt man ska ha respekt för. Vi verkar ju i en bransch som är skattefinansierad, och det finns politiska intressen, och det är viktigt att vi är tydliga med hur vi bidrar liksom positivt till samhället. Det finns ju enorma behov för fler omsorgsplatser i åren som kommer, och tittar man i Sverige då är behovet ungefär 400 nya äldreboenden till 2031. Det kommer inte samhället att mäkta med, men skulle inte privata utförare finnas då skulle problemet vara ännu större. Vi har ju en väldigt kraftig utbyggnadsplan och har med nästan 2000 nya omsorgsplatser i vår pipeline från framåt till 2029, vilket ju är avständigt starkast i Norden. Vi skulle kunna bidra mer om fler kommuner vill ha hjälp av privat utförare. Så vi för dialog liksom med många kommuner och politiker av alla olika håll och kanter. Det viktiga här tycker vi det är att människor som har behov av omsorg kan få den omsorgen när de behöver den. Och då behövs vi som en del av den här mixen då. Det är fortfarande offentlig sektor som är absolut störst. Och det kanske ska vara så, men vi skulle kunna ta ett större ansvar om vi fick, och det tycker vi är viktigt också att politikerna är medvetna om. Så vi tycker det är viktigt att prata om att bygga ut kapaciteten så äldre och unga vuxna med behov kan få den omsorg som de förväntar sig när de väl behöver det. Och inte så det är jätteviktigt vem det är som utför den så länge det sker med god kvalitet. Kan du säga något kort bara om Danmark som jag förstår också håller på med en ny typ av initiativ och lagstiftning kring vård? Ja, i Danmark är det så att det kommer en ny äldrereform sommaren 2025, och den reformen tycker vi var väldigt modig och väldigt bra utifrån ett nordiskt perspektiv. Andra länder skulle absolut kunna inspireras av den, också Sverige. Man har liksom infört en nationell valfrihet där äldre kan välja till exempel att flytta närmare deras barn mot ålderns höst om man får plats på ett äldreboende. Det är fri valfrihet i hela landet, och privata utförare kan etablera sig också i alla kommuner, och man får en ersättning som motsvarar kommunens egen kostnad för äldreomsorg i den här kommunen. Och det skapar väldigt goda förutsättningar för privata utförare att bidra mer. Och man kan säga att behoven i Danmark är lika stora som i Sverige för halva befolkningen i Danmark. Då behöver man 200 nya äldreboenden, och vi har börjat skriva kontrakt nu på nya äldreboenden och har signat kontrakt om 2 sådana om 184 platser ska öppna 2028-2029. Så den här reformen skapar goda möjligheter för oss att bidra mer till att bygga ut kapaciteten i Danmark, och det gör vi gärna. Ja. Vi börjar få lite ont om tid, men jag har en sista fråga. Ni levererar ju ganska bra på era mål som ni redan har satt upp. Finns det anledning att kanske höja dem framöver?
Det ränta vi levererar på våra 3 finansiella mål och vi har sagt att det har vi för avsikt att fortsätta göra. Både en stark tillväxt i omsättning för att behoven ökar och vi kan vara med att fylla dem. Vi kan leverera också en skuldsättning som är i linje med målet och ha en aktiv offensiv kapitalallokering. Och sen är det marginalmålet som vi också ligger liksom på eller lite över. Det viktiga för oss här liksom är att kunna öka tillväxten som behoven ökar. Det kostar lite att växa. Det kostar att starta upp nya enheter. Det kostar liksom att investera i kvalitet, investera i medarbetare, investera i ledarskap. Och de här sakerna är viktiga för oss för att kunna hålla liksom en god och stabil kvalitet under åren framöver. Om man tar bara Stockholmsområdet och den pipeline vi har nya boenden inom äldreomsorgen i Stockholm fram till 2030, då behöver vi drygt 2000 nya kvalificerade medarbetare till äldreomsorgen i Stockholm. Och det är klart att här måste det investeras i utbildning, rekrytering, ledarskap och mycket annat. Och ska man växa så fort som vi har planer för, då måste man säkerställa att man har resurser för det. Och då tycker vi de här målen är bra att ha i en fas av kraftig tillväxt. Jätteintressant, Mark. Tack för att du var med i programmet. Tack så mycket. Då går vi över till någonting annat än aktier kanske, mer prata makro, eller? Ja, men exakt, för vi får ju faktiskt räntebesked om en timme och med anledning av det så har vi bjudit hit Ulf Andersson, chefsekonom på DNB Carnegie. Välkommen. Förväntan är ju att räntan lämnas oförändrad. Vad kommer du titta efter i dagens besked? Ja, att den lämnas oförändrat, det förväntar vi och alla andra. Men det kom ju igår en överraskande inflationssiffra. Och det har ju överraskat 2 gånger på rad nu, både i mars och april. Och framförallt den sista så förväntar vi oss att det skulle vara i varje fall lite avtryck från den här energikrisen från Mellanöstern. Det såg vi inga spår av. Och det blir intressant att se Riksbankens tolkning av detta. Tror man fortfarande att det finns en stor risk på uppsidan för inflationen? Och hur stor är den framöver? För än så länge så är det ju fortsatt stängt, sundet. Det är avtal kanske på gång, det har vi hört förut. Så den blir mycket intressant. Plus att höra hur trygga de är med att den här underliggande kraften i svensk ekonomis återhämtning finns kvar. Mm. Ja, men för ni kom ju med en uppdaterad prognos igår där ni lämnar ju er prognos oförändrad och räknar fortsatt med 3 höjningar. På Riksbanken, ja. På Riksbanken. Varför det? Vi flyttade fram, alltså från januari till november i januari, alltså var januari-prognos, med bakgrunden att vi såg att det var väldigt bra kraft i återhämtningen och att resursutnyttjandet skulle komma ihop snabbare, alltså BNP-gapet. Och det skulle motivera att man behöver gå upp mot neutral nivå lite snabbare än vad Riksbanken tänkt sig. Nu kan man ju då säga att det har varit lite trögare start på året och att inflationen är mycket lägre. Det motiverar ju att ha den senare. Samtidigt finns ju inflationsrisken kvar eftersom sundet är stängt. Och det finns fortfarande underliggande, tycker jag, kraft i svensk ekonomi. Så det kan mycket väl vara så att inflationen drar iväg här nu ifall det inte löser sig under Q2, vilket vi tror. Och då får de vara beredda, Riksbanken, att faktiskt höja tidigare till och med. Så det slutar med att vi håller kvar prognosen med ganska stor osäkerhet, får jag säga. Mm. Martin, hur mycket påverkas börsen av räntan nu för tiden? Ja, men jättemycket får man ju fortfarande säga, oavsett om det är Riksbanken eller Fed eller ECB. Vi tycker vi har prisat om centralbankerna ett par gånger redan i år. Vi kom in i det här året med förhoppningar om kanske räntesänkningar på sina håll. Det har förbytts mot kanske räntehöjningar om man för inte så länge sedan. Nu neutralt. Så att det här har haft stor påverkan, ska jag säga, på olika sektorer och även hur vi ser på saker och ting. Och tittar man på, vi tenderar ju också att prisa in saker och ting lite för mycket. Så känslan har ju varit att den här liksom, inflationsrädslan har ju också tryckt upp räntorna och även straffat en del av de lite mer räntekänsliga då. Lite kanske för mycket, vi får se. Så tror jag att vi har ju fått en del av förväntningarna på Riksbanken ärvda från omvärlden också. Där det är helt annat inflationsläge. De har ju mycket större tryck på sig att åtgärda tidigare. ECB tror vi kommer med 2 höjningar här i juni och september. Och det har ju som även gjort avtryck på svenska räntemarknaden. Och vad kan man tänka sig där då? Ponera att det som ECB nu tvingas till att höja 2 gånger. När någonstans liksom blir det att liksom Riksbanken måste agera utifrån det? Då, och det var ett skäl också till att vi höll kvar det här i november. För om de höjer 2 gånger här nu i juni och september, då är de 75 punkter över Riksbanken. Och kronan har redan gått svagt i år. Och det är lite en onödigt tryck på kronan där. Om det finns då låg inflation i Sverige med förväntningar om en låg styrränta fortsatt och ECB höjer. 75 punkter är lite stor räntedifferens tycker jag.
Men det verkar som Riksbanken är väldigt låst kring sitt inflationsmål och liksom kring 2%. Och tittar man på Santesson igår som var ute och pratade så ser vi inte att inflationen kommer gå över någonstans 2% de närmsta 2 åren i alla fall. Så varför ska man i så fall trycka upp räntan i Sverige? Vi avviker lite, det har gjort i flera år, kring vår globala inflationsprognos. Sverige avviker rätt mycket nu, men vi ser ju i omvärlden att i USA så ligger PCE Core på 3,2 tror jag. Vi har vänt upp kärninflationen i Europa. Vi ligger högt i UK, i Norge, medan Sverige har ju avvikit ganska rejält. Vi tror ju att det kommer bli en smittoeffekt. Det finns ju som en stor exponering för världsekonomin mot geopolitik nu, och det finns en rad faktorer som är mer kostnadsdrivande än det varit tidigare. Och det är svårt att säga att Sverige kan skärma av sig från detta hur länge som helst. Därför tror vi att faktiskt svensk inflation kommer gå över 2% under vår prognosperiod. Och det måste Riksbanken hantera också. Men skulle det kunna vara så att vi i Sverige sitter i en ganska bra sits med tanke på vad vi har för liksom energiberoende, att vi inte är så oljeberoende som andra europeiska länder, att vi helt plötsligt nu kan få en diskrepans mellan ECB och Riksbanken? Absolut, på inflationen så ser det ut så. På topline. Sen så, ju längre problemet kvarstår med högre energipriser så kommer det smitta av sig på andra, alltså flera andra kanaler också, till andra varor och tjänster. Ja. När du säger din prognos där med eventuellt 3 höjningar, innebär det att ni ligger väldigt liksom far off från andra, eller är det liksom, vad ligger konsensus skulle du säga? Då ligger vi mitt i, ska jag säga. Ja. Min känsla är att det finns en någon bank här som har 2 höjningar i sommar. Jag tror att en annan bank, de tar bort alla höjningar och ligger kvar här nu. Och så ligger vi någonstans, vi har en då i november med stor säkerhet, en till i januari. Då är de på sin neutrala nivå. Sen har vi en som vi tror kan komma då, sent 27. Ja, i november 2,5%. Exakt. Och det motiveras då med att vi tror att inflationen är på väg över 2%. Fortsatt stark tryck i ekonomin, och vi har BNP-gapet slutet där. För det är det man ser på också, förutom inflationsmålet då, så är det just resursutnyttjandet. Och det är lite lågt nu, men förväntas slutas under 2027. Är vi där och inflationen är på väg uppåt, då måste de börja bromsa med att ha lite mer återhållsam penningpolitik. Så givet lite som du säger nu, då kommer vi eventuellt få lite indikationer idag från Riksbanken att man kommer att titta på höjningar egentligen, om man ska få till 3 under det här året. Ja, men de är ju inte på den här linjen. Nej. De tror inte att inflationen ska över 2%. Det kan man vara säker med Riksbanken, de var ju alltid 2% i sin prognos. Ja. Så vi avviker lite grann där. Ja, intressant. Men och baserat på det här läget så blir det också spännande att prata om kronans utveckling. Och jag tänker att det också är någonting som Riksbanken behöver förhålla sig till. Vad tror ni om den? Ja, vi tror ju att kronan kommer att bli marginellt starkare än dagens nivåer under de närmsta 12 månaderna. Utgångspunkten är att vi är ganska positiva. Mycket sammanvägt, konjunktur, strukturella frågor och även institutionella frågor som har vänt, tycker jag, i USA det sista året. Mycket talar till dollarns fördel mot euron. Så 1,17 där, utgångspunkten. Och då hamnar vi tar 10,70 på euron och då hamnar vi på 9,15 på dollarn. Och vändningen, vi var ju bra under 9 på dollarn här i början på året. Det var lite väl lågt, tycker vi. Så mycket av det här är ju en rekyl till att börja med. Och sen så är det en del av de här krafterna då som tryckte ner kronan har avtagit i styrka. Så vi ser någonstans där vi ligger nu som en ganska rimlig nivå. Och återigen då, skulle Riksbanken då komma för långt efter ECB så blir det ett tryck på kronan också. Ska vi gå med i euron? När är tajmingen? Nej, men jag tror inte. Jag tror att det finns väldigt många rörliga delar i en ekonomi. Och som det anpassar sig till varandra hela tiden. Låser man fast några av de här, då måste andra delar röra sig desto mer. Så låser vi fast valutan då, så kommer det som ställa högre krav på anpassningsförmåga i andra delar av ekonomin. Om inte vi har den så kommer det bli till exempel svårare att hantera konjunkturförändringar. Och då måste det ställa större krav på reformförändringar istället. Och har vi politisk uppbackning för det? Det är oklart om vi har det i Tyskland skulle ju behöva kanske nu en rörlig valuta. Finland också. Ja. Men finns viljan då att ta de här reformerna som kräver strukturella förändringar eller inte? Så jag är fortsatt, det finns saker som talar för att vi går med i euron. Men jag ska säga att de som talar emot är något starkare.
Och vi har pratat en del då om svensk ekonomi. Jag är också nyfiken bara på vi pratar ju om att i USA så har man ju en betydligt högre inflation som man ju inte har lyckats få ner ens innan vi gick in i det här nya kriget. Vad tänker du om Fed och deras utveckling? De är ju ett svårare läge. De börjar på en hög nivå av flera olika skäl och kommer nog vara kvar där också av olika skäl även utan högre energipriser. De har väldigt tajt arbetsmarknad och vi tror att den kommer vara fortsatt ganska tajt framöver och väldigt bra tillväxt. Och så har de höga löneutveckling också. Så att det finns mycket som redan drar uppåt där. Så kommer det på toppen. Så vi hade ju en sänkning som vi var rätt osäkra kring här i juni i vår januariprognos. Den tog vi bort nu, så nu har vi inga sänkningar alls på Fed framöver. Vi tror inte heller att Kevin Warsh kommer att förändra situationen särskilt mycket. Men för jag tänker att han är i ett ganska svårt läge i att ändå någonstans tolkar jag det som har utlovat egentligen räntesänkningar. Nu har vi ett väldigt splittrat Fed och en president som har en tydlig agenda. Mm. Men han är en av 12 ledamöter. Och jag tänker att mer tiden har gått här under våren så har det varit en mer moderat Kevin Warsh vi har hört också. Det han har talat sig framförallt varm om det är att minska inslaget av QE. Ja, tusen tack Ulf Andersson. Det här är ju en diskussion som kan pågå länge, men tack för nu. Räntebeskedet det kommer om 50 minuter 9:30. Förväntat är ju att Riksbanken kommer att lämna räntan oförändrad. Nu tänker jag mig att vi ska gå tillbaka till rapporterna. Vi har ju fått kredithanteringsbolaget Intrum. Fokus där kanske snarare är på att de tar in 7,5 miljard kronor i kapital. Det här då för att få ner sin skuldsättning och vd Johan Åkerblom är med oss nu. Välkommen till sändning. Den här transaktionen består av 1,5 miljard i en riktad emission och 6 miljarder i en företrädesemission. Vad kan du säga om villkoren? Ja, villkoren har inte satts utan villkoren kommer sättas ett antal dagar innan vi har vår extra stämma. Men ser du att det här är tillräckligt för att klara skuldsättningsmålet nettskuld genom ebitda på under 3 till 2028? Absolut. Vi har ju jobbat med den siffran tidigare och 3 var ju det vi presenterade i vår strategiuppdatering som vi gav till marknaden i slutet på januari. Därefter så har ju ett antal investerare som vi har haft kontakt med under tiden tyckt att strategin bygger en bra grund, men de tycker också att vi bör accelerera, vilket vi håller med om. Men det måste vi göra tillsammans med ett antal huvudinvesterare. Och det har vi jobbat med nu och nu kan vi publicera att vi har en fullt garanterad emission på plats. Ska vi tolka det som att ni gör en emission istället för att ni går till kreditmarknaden? Att det var svårt att få rätta villkoren på kreditmarknaden för att kunna sätta en ny finansiering på det sättet? Nej, utan det här ska tolkas som att det finns ett väldigt attraktivt case på equity-sidan att accelerera strategin. Om vi i grund och botten så handlar det här om att få ner vår skuldsättningsgrad. Det handlar om att öka våra investeringar och det ökar om att selektivt öka farten i de operationella initiativ som vi har. Och det i sig sin tur gör att vi hamnar på en skuldsättningsgrad snabbare än planerat enligt den organiska planen. Vi frigör väldigt mycket värden. Vi kommer att få bättre kassaflöden och vi kommer också att öka vinsten materiellt framåt. Så att alla de komponenterna väger in. Men i grund och botten så handlar det om att jobba med vår skuldsättningsgrad och vår operationella verksamhet. Nu har vi fått in en ny storägare, norska bolaget Vist Holding. De är tredje största ägare nu. Har de varit delaktiga i, eller har det här varit ett önskemål från deras sida också? Jag kan ju bara kommentera de namn som har tagits med i pressreleasen. Och sen finns det en massa andra investerare där bakom. Men just nu så är det de 4 investerarna som vi har valt att göra publika. Men förra kvartalet så vet jag att du pratade om att du hoppades på att få in en ny stark huvudägare. Har du någon kunskap kring Vist Holdings
ambition i Intrum? Nej, jag har inte den senaste statistiken kring hur ägarsituationen ser ut. Så att jag kan inte svara mer än att jag vet vad de hade när vi senast fick en uppdatering. Jag tänkte höra då, om ni tar in den här finansieringen, innebär det här att ni kan gå ut på marknaden igen och titta på att köpa in nya kreditportföljer? Ja, så att i grund och botten då, skuldsättningsgraden går ner. Vi kommer att använda majoriteten av pengarna för att adressera skuldsättningsgraden. Vi kommer även att använda pengar för att öka vår investeringstakt. För den har ju legat ganska lågt. Om vi tittar de senaste 2 åren så har den gått ner successivt, och vi har även guidat för i år att den kommer vara ännu lägre än förra året. Men med de här pengarna kommer vi nu ambitionen att öka den successivt igen, men fortfarande vara ganska selektiva och väldigt fokuserade på att få rätt avkastning och rätt kvalitet. Och vi kommer även kunna använda pengar för att selektivt hjälpa till att öka takten i vissa operationella initiativ. Om vi tittar på kvartalet då, intäkterna halkar efter, nettoresultatet är kraftigt negativt. Ni har räntekostnader på ungefär 800 miljoner. Är det här sånt som kommer att förbättras framöver? Absolut. Om vi tittar på Q1 så har vi ju egentligen, om vi dissekerar Q1 så har vi ju en servicemarginal som ökar. Vi har kostnader som fortsätter ner. Vi har ju en FX headwind generellt, både på skuldsidan och på intäktssidan. Och vi har en leverage som går ner. Vi har en 100% collection rate på våra investeringsportföljer. Så att det är enligt plan för oss. Det som händer på servicingsidan är att vi har negativ organisk tillväxt. Och det är ju en dynamik av att vi har våra specialiserade marknader där vi har liksom en naturlig avrinning i framförallt Grekland och i Spanien på intäktssidan. Och sen har vi våra traditionella marknader som fortsätter växa. Och sen finns det en viss säsongseffekt i allt det här. Och jag vet ju att vi pratar jättemycket om den här rekapitaliseringen. Nordic Capital har ju sålt ganska mycket i er, och samtidigt så ser jag att de är med här. Har du pratat med dem om vad deras ambition för Intrum-innehavet är? Vi har haft mycket diskussion med Nordic. Nordic är väldigt positiva till transaktionen. Och vad gäller deras medverkan eventuellt i emissionen är det väl någonting som kommer tydliggöras allt eftersom villkor och liknande kommer ut. Okej, då får vi återkomma då helt enkelt. Stort tack Johan Åkerblom för att du gästade sändningen. Det här är ju ett bolag som verkligen behöver få ner skulden. Jag noterar att ett annat bolag som också tar in pengar är Hexatronic. Vet inte om ni har några tankar om att ta in pengar i det här läget, rent generellt? Ja, men Intrum kan ju ta in för lite pengar förra gången är väl första tanken här. Sen kommer det nog bli en rejäl utspädning. Det är mycket pengar man tar in ställt mot börsvärdet. Det är väl mer än hela börsvärdet till och med garanterat. Så man kan tänka sig att det blir en låg teckningskurs. Mycket av värdet ligger i teckningsrätterna. Så jag tror att en aktie kan pressas ganska ordentligt. Att ta in pengar allmänt är väl något man vill undvika. Hexatronic gör ett förvärv eller finansiera med nya pengar, vilket man har sett ganska ofta i sådana här serieförvärvarbolag. Jag föredrar väl egentligen att man kan använda så att säga, befintlig finansiering eller likvid. För att tycker man aktien ändå har ett högre värde än vad den handlas till, så vill man inte använda den som valuta generellt. Jag tänker att obligationshavarna i Intrum är väl stora vinnare på det här, antar jag. Nu så ser väl liksom skuldsättningen ut att komma ner. Jag undrar om det här var förstahandsvalet egentligen, eller om man egentligen hade velat ta upp skuld på liksom kreditmarknaden. Men det kan vara svårt att göra det, och det här var en åtgärd som man kanske var tvungen att göra. Ja, det blir alltid en total kalkyl egentligen hur man får ner totala kapitalkostnaden. Och är man för hårt skuldsatt så måste det in i ett kapital. Det är inte svårare än så. Det är mycket annat som händer den här morgonen, så vi behöver flytta fokus lite nu från Intrum till andra bolag som har kommit. Finns det något ytterligare som ni vill lyfta upp här inför öppning?
Jag var ute i pausen när jag kikade på lilla FM Mattsson som har gått väldigt bra på börsen i en sektor som borde vara pressad kan man tycka, badrumsinredning egentligen. Men samtidigt har vi sett Svedbergs gått väldigt bra också. FM Mattsson fortsätter gå bra, växer 8% organiskt. Tappar marginalen här nu för man genomför ett effektiviseringsprogram. Men justerar vi för det då så ökar man snarare marginalen. Växer i Norden, växer i Europa. Så att fortsätter gå bra där helt enkelt. Och så är också att konjunkturen börjar förbättras lite. Så att det är väl trevligt att se. Så är snusbolaget eller nikotinpåsar nu snarare då. Hype växer fortsatt snabbt, 24%. Dock halveras marginalen på grund av marknadsföringssatsningar säger man i USA och Storbritannien. Och det är ett regulatoriskt svårt bolag också. Vi har sett att de har förbjudit i Frankrike. Men de växer fortfarande bra. Men de har ju satsat ganska länge på marknadsföring i USA så det är spännande att den kostnadsposten fortsätter att öka. Martin, vad tycker du har stuckit ut här under morgonen? Faktiskt det är inte så många tycker jag som verkligen sticker ut. Däremot har det varit mycket rapporter. Jag lovade ju återkomma lite grann på Aker BP. Jag skummade igenom den. Den ser liksom inte ut att sticka ut så mycket förutom på kassaflödet. Och det har faktiskt varit lite grann utav liksom också en del av det här caset att kassaflödet ska vi kunna ta del utav i form av kommande utdelningar och att de inte ska behöva göra så mycket investeringar. Så att, kanske lite grann att det var lite grann åt det svagare hållet då. Sen tittar jag lite grann på Noba också. Har inte varit så länge på börsen. Har haft en ganska volatil resa. Kommer in i linje och så som den har handlat så är det mycket med att komma in i linje kan räcka och till och med ge liksom lite grann av en relief då. Men och apropå då bolag som kommer till börsen så vill jag bara påminna om att Silex handlas ju, eller Silex som jag ska säga, kommer till börsen idag och där får vi en intervju med vd ungefär 8:15. Det är spännande att se hur den tas emot. Intresset har ju varit enormt. Intresset här i studion i alla fall är också stort för skogen, Martin. Ja, precis. Vi ska återvända till dagens skogsrapport och Stora Enso. Där tillväxten var väl ungefär nära noll i kvartalet, vilket också var väntat. Men ebit var bättre och uppgick till 159 miljoner euro mot 139 förra året. Och till hjälp så har vi en analytiker från Inderes i Finland som ska hjälpa oss titta närmare på denna rapport. Så jag kommer övergå lite till engelska här. Welcome to the program, Antti Viljakainen. Thank you very much. Could you please just give us your initial thoughts on the report looking at this morning? Well, Stora Enso exceeded consensus expectations slightly in Q1 with its EBIT 159 million euros. It was driven mostly by packaging businesses that reported a bit stronger volumes and lower costs than expected. Q1 earnings were actually in line with my estimate quite well, so not that much surprises to me. But to analyze a bit further figures, a depreciation level was somewhat lower than expected, so explained partly the beat on the EBIT line. Okay. So Q1 was okay compared to expectations, but outlook is obviously relatively weak still, as market are still suffering weak demand and relatively tense competitive environment, and these new geopolitical uncertainties from Iran doesn't really help Stora Enso in any sense. No. What could you say there in terms of the impacts of the conflict? What will be the biggest risk for this type of companies? I would say that the biggest risk is actually indirect risk that comes from impact of this crisis to macroeconomic conditions and correspondingly demand of different segments of forest products. Higher inflation, weaker consumer confidence, increasing market interest rates usually decrease demand, and when demand is weaker, also pricing gets more complicated, and also
this inflation touches to some cost components that are important to Stora Enso, like logistics and chemicals, for instance. Okay. If we look to valuation of Stora Enso in terms of historical levels and the current level, how do you see it valued today? Of course, the newest figures from this morning are not yet incorporated valuation estimate, but it's like a two-folded story. Stora Enso is relatively cheap if we compare a market capitalization to value of the company's assets in its books. But on the other hand, on earnings multiples, they are in elevated level because earnings level has been pretty weak in recent years, and there is no still clear roadmap to decent profitability level. So earnings multiples are on higher side, I would say. So it's like a bit two-folded picture. So if you see the separation of the Swedish forest thing, is that a trigger for the stock, you think, even if it's a bit further in time? Yeah, it should be, or actually it could have been a very good trigger to release this value from some of the parts. But let's see how this is going to play out, because forest prices in Sweden are decreasing, and on the other hand, market interest rates might be increasing, which might compress value of forest in the eyes of investors. And I would say that this forest is valued relatively highly in Stora Enso's books as we speak. Just one quick last question. What if you look at the Swedish stock market and our listed companies here in terms of your sector, do you have any favorites that you can share with us? Well, actually, I'm covering only Finnish pulp and paper sector, actively, of course, monitoring Swedish companies as peers, but I would say that Holmen has usually been the most stable company in the industry, and it might be the least affected with these competitive challenges that are present on the several segments of this industry currently. Thank you so much for your insights this morning. Thank you. Ja, det var Stora Enso. Jag tänker att det är några minuter kvar bara till börsöppning. Vi började ju prata om Skanska. Det var en rapport som egentligen inte stack ut. Desto mer sticker väl Intrum ut, och också Essity som ju ser över Consumer Tissue. Martin? Ja, framförallt den sistnämnda tycker jag är superspännande. Som sagt, en jätteviktig del för det potentiella omvärderingscaset. Nu vet vi inte vad det slutliga blir, men skulle det som sagt bli en avknappning, försäljning av Consumer Tissue, då kan vi mycket väl se att vi har en helt annan multipel på ett kvarvarande Essity, likt hur det ser ut för konkurrenter. Så aktien bör, tycker jag, stiga på det. Och Peter, vad gillar du mest den här morgonen? Nej, men jag håller med om gårdagsnyheten där Essity, att det är positivt att man ser över och inte håller på med imperiebyggande, utan man ser till värde helt enkelt. Jag tycker Loomis är bra. Sen sticker vi inte ut så mycket. Intrum förstås kommer vara dagens förlorare. Ingen snack om den saken. Nu när kurserna ställs så ser den ut att falla över 20%. Blir också spännande att se hur Silex tas emot om 2 minuter. Bolaget meddelar att erbjudandet övertecknades flera gånger, men det blir spännande också då att se hur tilldelningen blir. Jag antar att det är lite av en understatement flera gånger. Jag misstänker att vi ska prata 50 gånger säkert. Så när väl en emission är så pass fulltecknad, då är det ganska riskfritt att bara trycka på med kapital. Jag noterar också att både Bure och Krades är upp ungefär 5%. Och det skulle motsvara en dubbling av Silex i deras böcker då, vilket är egentligen. Intressant spaning. Ja. Men det var också, de köpte in sig på nästan halva värderingen mot vad det sätts på nu också. Så att de kanske stiger lite till om
amerikanskt upp 6%. Så vi får se. Men de Frågan är hur är mycket Sivers har gjort i det här, liksom, alltså det här konfidensen i den här, liksom, i den här marknaden. Alltså, vi har ju sett många andra bolag inom den här sektorn gå väldigt bra. Men vi har ju också haft ett bolag på Stockholmsbörsen som har gått extremt bra. Ja, jag vet inte vad jag ska säga om Sivers egentligen. En meme-stock är väl vad det har blivit. Kan tipsa våra tittare om en artikel på det temat på sajt. Och då om vi tittar på de andra bolagen som också har rapporterat, så Sinch, där så har vi fått veta att vdn kommer lämna. I Truecaller där så genomför man ett omstruktureringsprogram igen. Ja, och det verkar ju som att det behövs. Även när jag tittade faktiskt på Truecaller-siffrorna så ser de ändå ut att komma in bättre än förväntat, även om det är svaga siffror. Så vi får se lite grann hur den rapporten kommer att tas emot idag. Jag är inte helt säker faktiskt på att det blir den där kraftigt negativa som man initialt skulle kunna tänka sig. Samma sak i Sinch. Där tycker jag som rapporten i sig ser rätt bra ut. Men ett vd-avhopp är ett vd-avhopp, skapar en osäkerhet. Så jag är inte helt säker heller på att det kommer tas emot faktiskt. Det vi ser här är bilder från Nasdaq där Silex ledning gör sig redo för att ringa i klockan. Det är 14 sekunder kvar till börsöppning. Blir spännande att se hur den tas emot. En aktie där kostade ju 81 kronor. Det är ju ungefär då dubbla mot vad Creades och Bure köpte bolaget för. Och där slår klockan 9. Vi ser att Silex kurs ställs på ungefär 160 kronor direkt i öppningen. Men vi har ju inget avslut där än. Så att så länge kan vi väl prata om Stockholmsbörsen som stiger ungefär 0,4% i öppningen. Skanska handlas svagt ner. Essity stiger 3,5%. Hexatronic ser ut att backa ungefär 5%, vilket är i linje då med rabatten som man valde att ta in pengar för. Sinch stiger 6%, Intrum faller 28-29%. Ambea, som vi också har pratat med den här morgonen, upp 7,5%. Loomis, där har vi en utdelning idag, så justerat för den vet jag inte riktigt hur aktien går. Meko svagt ner, Noba upp 5%, Stora Enso upp 3%, Truecaller upp 1%. Det är något om rörelserna. Martin, är det någonting som du tycker är oförtjänt eller orimligt i det här läget? Nej, alltså jag var ju tveksam då till hur några av de här skulle tas emot. Tycker väl kanske att det ändå uppgången känns väl ändå givet rapporten så. Det blir Silex får man väl säga. Kanske hade vi inte fått något avslut där, men jag kan ju notera det att upp 170 nu. Ja, och efterfrågan har ju varit superhög. Jag har hört siffror som indikerar det. Jag vet också att det var ett huggsex om de aktier som har kommit ut. Cornerstone tar ju en stor del av det här. Det är många som kommer att tyvärr då vara besvikna för att de inte får några aktier, oavsett om de är institutionella eller vad de nu är, privata. Så att det är många som inte är med på den här resan, skulle jag säga. Jag tror att det finns ett helt gäng där ute som är väldigt nöjda med det här också. Det är nog investmentbankerna som nu får liksom blodad tand. Vi kan sätta ett bolag på börsen, det går upp otroligt mycket. Så det finns någon del i pipen som kan komma ut här nu om det här fortsätter att vara så här starkt IPO-klimat. Ja, men definitivt. Och pipen har varit lång och den har liksom någonstans vuxit, men det har kanske varit ett fönster då att inte kunna göra någonting. Trots den här miljön som är i, att kunna sätta någonting på börsen, även om det är med liksom en viss inriktning då på den här nivån, det får man ändå se som ett styrketecken, tycker jag. Styrketecken också. Både Creades och Bure stiger ju och är på dagens vinnarlista. De aktierna är upp ungefär 6% och just nu så ställs kursen någonstans runt 172 kronor för Silex. Det är alltså 100 kronor 90 kronor menar jag, men bättre än vad de sattes till börsen för. Det är ju en försiktigt positiv börs. Jag tänker att vi ska prata mer om rapportbolagen och rörelserna alldeles strax. Vi fick ju också både Lundin Mining och Lundin Golds rapporter sent igår och vi har nu med oss vår reporter Patrik Höjset.
båda ser ju ut att rapportera starka resultatförbättringar, kanske inte helt oväntat. Vad tycker du sticker ut, Patrik? Jag börjar med Lundin Mining, så har jag läst en handfull kommentarer här på morgonen och det är väl inget som sticker ut. Jag tänkte säga att produktionen är något över förväntan, realiserad kopparpris är väl lite under, det är ju vad det är, och god kostnadskontroll. Men det är väl precis det man vill ha av Lundin Mining i det här skedet av bolaget befinner sig. Nu ska vi se, Lundin Gold är det väl de höjer utdelningen där igen, och nu är en del av utdelningen beror ju på guldpriset, men nu tror jag, liksom, drar man där över ett år så har en direktavkastning på 5%. Det är ju imponerande av ett bolag som börjar producera 2020. Och temat för dagen verkar vara att saker inte sticker ut, men det jag tycker sticker ut, det är din stora intervju med Ian Lundin. Du har ju träffat honom inför att den långa rättegången går mot sitt slut. Vad fick du för känsla av hur processen har påverkat honom? Första man kan säga är väl att man kan gå in på e5.se och läsa en intervju. Men han jämför det med en sjukdom, gör han ju, att det är någonting han har lärt sig att leva med. Och att det kanske är bättre att fråga en psykolog hur det har påverkat honom. Men gå in och läs. Det är ju liksom en 3-årig rättegång, 16 år förundersökning, företagsledare som är misstänkt för medhjälp till grovt folkrättsbrott. Händer inte varje dag. Nej, och det här är ju absolut rekommenderad läsning. Han riskerar ju 10 år i fängelse. När ser du att det är mest sannolikt att domen kommer? Någon gång i höst kanske, jag vet inte. Då kommer man att meddela här i slutet av rättegången. 28 maj är väl sista rättegångsdagen, men någon gång under hösten, kanske så sent som till jul. De har ju en del att gå igenom, tingsrätten där. Vad tror du själv om utgången, om du får gissa nu när du har liksom försökt gräva djupare i det här? Jag brukar undvika att gissa på aktier och jag är ingen jurist. Att jag har ingen aning om man ska säga. Nej. Det är okej. Stort tack Patrik Höjset för att du var med, och som sagt, gå in och läs reportaget. Ian Lundin reflektera själv i intervjun om de här 10 åren som åklagaren då yrkar på att han ska sitta i fängelse. Ja, men vi har ju en stark börs och en stark börs. Det jag tycker är spännande här är ju då att Silex nu är upp i 184 kronor. Det är väl det som sticker ut. Nu är det ju 102 kronor över teckningskursen. Det är inte så ofta vi ser det på IPO. Eller, jag vet inte om jag sett det någonsin att det har varit 100%. Inte i Sverige. I USA kan man se att det händer ganska ofta. Men i Sverige är det ganska ovanligt att vi har en sån här enormt efterfrågetryck. Ja, men verkligen. Som sagt, det har varit många populära IPOs tidigare på TE bland annat. Så att säga. Men ja, det här säger väl, det är kanske ett tecken i tiden. Halvledar-hypen som vi ser överallt. Kan man flika in, Loomis är ju ungefär plus 3% justerat för utdelningen. Hexatronic gjorde emissionen på 38. Den är väl på nollan nu, tror jag. Ja, nästan på 41 kronor faktiskt, till och med. Så att ja, man tycker att förvärvet är värt att ge den rabatten helt enkelt. Där är också lite datacenterkoppling i Texas. Jag tänkte säga någonting om det här med hypen kring också med semiconductors. Så jag läste igår om att Anthropic hade haft en utvecklarkonferens i San Francisco. De som har tagit fram Claude. Och de hade räknat med att de skulle växa med 10 gånger omsättningen fram tills nu. Och tillväxten blev 80 gånger. Och de letar fortfarande med ljus och lykta efter datorkraft. Så att man förstår ju att det finns en enormt liksom, efterfrågetryck där ute. Nu är inte de här noterade, men de påverkar ju väldigt många noterade bolag med sin enorma köpkraft inom just datakraft. Och de sa att vi letar fortfarande. Jag tror att de skulle försöka göra någon deal med Elon Musk och liksom köpa ett av hans data eller alltså logga in på hans datacenter och få kraft därifrån. Så det är hett. Stekhett. Försvarssektorn är kanske inte lika stekhet. Så Scandinavian Astra Group här, de går upp 10% nu. 0% organisk tillväxt med 75% via förvärv.
Så jag vet inte om de får lite för bra betalt för den här rapporten. Jag kan inte gå i detalj, men ja. Nej, men och Essity som vi har pratat mycket om är ju vinnaren på OMXS30 upp 4%. Och kapitalmarknadsdagen där har ju precis börjat. Skanska förloraren på OMXS30 ner 1,5%. Jag vet inte om vi ska prata lite mer om det eller om vi också nu när vi börjar summera rapportsäsongen tittar på vad man gillar mest. Ja, men det är mycket man gillar. Men om man bara tittar liksom på dagen här så tycker jag vi ska inte tjata för mycket om den här SCT-grejen. Men det är ju något man har väntat länge på i och för Det sig. är det. Ja, så att liksom, och det här kommer vi fortsätta prata om. För som sagt, det slutgiltiga kommer framöver. Men jag förstår att det liksom blir en relief och att man liksom börjar prisa in det här på något sätt. Uppsidan är betydligt större, tror jag, när eller om det väl blir av då. Sen tycker jag liksom rapportperioden, om man tittar utifrån liksom, det har varit stekat på vissa håll. Jag tittar på estimatrevideringar till exempel. I Sverige så har de varit som en rapportperiod som varit okej. Men globalt så har den varit väldigt, väldigt stark och inte minst i USA. Tittar jag på vad estimatrevideringar uppåt, var de kommer ifrån, så är det väldigt mycket som är drivet av AI, datacenter etc. etc. Så därav så tycker jag liksom att det är inte fel, tror jag, att liksom vara i den nischen, även om det liksom börjar kännas lite hypat så. Så att, och då tycker jag också att utifrån ett svenskt perspektiv, nu har vi haft liksom, alla de stora verkstadsbolagen har kommit med rapporter. Generellt så tycker jag som verkstadsrapporterna har varit relativt bra. Det har inte varit sådana stora effekter, vad man vill låta hävda åtminstone utav turbulensen. Kanske att det har funnits tendenser till liksom vissa typer av förköp. Men liksom generellt sett så tycker jag som bilden har varit ganska stabil och fortsatt vara det. Och bland de stora bolagen så kan man väl också säga att där har man ju faktiskt överträffat förväntningarna ganska mycket. Ja, det har man faktiskt gjort. Så om man tittar på S30 så det är väl framförallt när man kommer ner lite grann i storlek som det har liksom sipprat ut lite grann och blivit lite sämre. Men en helt okej rapportperiod. Men då kommer vi in på en av de som jag tycker fortsatt ser rätt spännande ut. Och det är ju inte, liksom, det är inte ett AI-case, men det är definitivt i spåren av liksom en väldigt stark liksom, semiconductor-marknad. Och det är Atlas Copco. Som i och för sig då kanske inte överträffade förväntningarna för kvartalet som helhet. Men man kan notera att orderingången för vakuumteknik har ju varit superstark. Och fortsätter att vara stark. Och det tror jag som den tillväxten finns det nog en riskmöjlighet för att marknaden kanske underskattar lite grann. Nu är inte det liksom, det är 20-25% av bolaget. Men jag tror det är som att sätta lite mer fokus på det där. Visst, multipeln är hög, men den är lägre än vad den var vid förra semiconductor-piken. Och då kan nog den här aktien performa fint. Ja, ett motargument brukar ju vara just dels att vakuumdelen inte är så stor och sen också att man inte har så bra visibilitet i vad vakuumdelen faktiskt innehåller. Så det skulle ju å andra sidan kunna då vara en risk när man tittar på Atlas Copco att de faktiskt inte presterar så bra inom det området som man kanske tror eller hoppas. Ja, och som motargument till det då så skulle man kanske kunna säga att just nu så går just vakuum väldigt, väldigt starkt. Och de verkar liksom ligga rätt i nischer på det som efterfrågas inom just datacenter. Och sen att det inte är att det finns mer, det gör det ju, men då kan man komma ihåg att kompressorteknik till exempel, där kommer man framöver att möta lite enklare jämförelsetal. Även där börjar vi se lite tecken på vändningar i sin orderingång och sådär. Så att det är möjligt att man kanske kan få stöd till den också. Är det något annat bolag som du tycker är rätt positionerat eller rätt värderat just nu? Kanske inte rätt värderat, men rätt positionerat. Vi har också pratat väldigt mycket liksom råvarurelaterat, råvaror i sig, men också de här mining equipment-bolagen, haft fina resor i Sandvik och Epiroc i hyfsad sentid. Och dessförinnan också för finska Metso. Det jag noterar är att vi har fått se en ganska tydlig diskrepans de här emellan nu i sen tid. Där jag kan tycka att kanske marknaden är lite väl hård i sin dom mot just Metso. De har fortfarande väldigt attraktiva liksom, exponeringsmöjligheter. En värdering som är till en rabatt mot våra svenska kollegor. Så att för den som har varit bra med på fina resor i Sandvik och Epiroc och tycker att den typen av exponering vill fortsatt ha, kan man faktiskt snegla lite österut tycker jag och titta på Metso.
Jag ser att Ambea är upp alltså 5% på sin rapport. Och det här är inget politiskt inlägg, men alltså, att bedriva lönsam vård och en liksom kvalitativ vård, det verkar fungera. Och Humana var bra igår. Och tittar man på strukturella tillväxten så är väl liksom vårdbolag och vårdbehovet kommer ju bara fortsätta att vara stort, antar jag. Det är en intressant bransch och hur det kan svänga på börsen också. För när jag kom till börsen, vårdbolagen, då var det såldes det in som att det var ocykliskt, superstabilt och det kunde vara multiplar 15-20 någonstans. Sen så var det lite skakigt istället, lite politisk oro och sådär. Istället vi hade pandemin som slog hårt, Humana tappade tillståndet, fick tillbaka det. Nu börjar de liksom komma tillbaka från väldigt låga multiplar, kanske handlas runt 10 någonstans nu. Fortsatt ganska billigt, gör ju bra ifrån sig. Så de kanske fortsatt har lite mer multipel expansion att hämta. Ja. Det var Attendo som hade rapport igår också som var stark. Funderar lite på Truecaller är upp 2,5% från det ena till det andra. Det ser ut att vara dagens vinnare på large cap. Där så pratar ju vd om att annonsintäkterna var fortsatt dämpande under första kvartalet, minskade med 34% jämfört med året innan i konstanta valutor. Samtidigt så förväntar de sig att annonsintäkterna förblir svaga även under det andra kvartalet. Så jag funderar då på om det är de här omstruktureringskostnaderna som gör att marknaden ändå tycker att det här är positivt. För det här låter ju inte jättebra, att annonsintäkterna kommer fortsätta vara svaga. Nej, det gör det inte. Och som sagt, rapporten i sig är inte superstark. Jag tror att det finns någon kombination av flera saker, bland annat det du säger, Nicke. Sen det vi varit inne på tidigare också, hårt blankad. Och sen så när vi faktiskt tittar på mot förväntansbilden i kvartalet så är det ändå en marginell bit. Så att det är klart att det går väl att hävda kanske att förväntansbilden var riktigt, riktigt däven. Liksom. Och man blir alltid fascinerad. De har lagt på 9 miljoner nya användare. Så någonstans så borde man kunna kapitalisera på en väldigt stor användarbas. Och det är väl kanske det som liksom förhoppningen är någonstans. Att de ska kunna hitta ett sätt att ta betalt för sina tjänster ordentligt. Ja, det är large cap, men det är bara 4,5 miljard kvar efter nedgången. Så det är väldigt ifrågasatt. Det är alltid svårt när du har så mycket intäkter i Indien. Lite svårt att förstå branschen. Man tar en smäll på en Google-algoritm som förändras. Så att det är ju hög risk, det kommer man inte ifrån. Och förtroendet är också naggat i kanten. Så vågar man lita på utsikterna är också tveksamt. Så att, svårt case. Och tajmingen när grundarna hoppade av kunde inte varit bättre. Så att det var ju också liksom satt lite så här frågetecken kring hela det här liksom bygget. Och Stockholmsbörsen fortsätter stärkas upp, närmar sig 0,5% upp 0,4 nu. Essity då fortsatt stora vinnaren, även Boliden upp 1,8%. Skanska fortsatt i botten ner 1,4. Det är då om vi tittar på OMXS30. Det som jag tycker är spännande fortsatt är ju Intrum. Man berättar inte villkoren, de är inte fastställda än. Jag ser att vd pratar om att de som kommer komma in är långsiktiga, men aktien är ner 23%. Apropå då att ha ett bolag där man kanske inte riktigt litar på att de kommer klara det. Och det är ju lite grann av en black box i många hänseenden. Liksom affärsmodellen säger lite av en black box. Förutsättningar nu blir det ytterligare en black box. Så att det här kommer ju vara liksom allting som liksom rätas ut i frågetecken kommer ju i sådana fall kunna ge support, kan jag ju tänka mig då. Men jättesvårt att säga liksom, och även här liksom, vad är rätt och inte på en reaktion på en sån här sak. Det är också intressant att se vad de har betalat för de här garantierna. Jag kan tänka mig att det är ganska dyrt att få in garanter på en sån här stor emission. Noterar också att Loomis är plus 2,5% nu. Och då är den ändå X-utdelningen på 20 kronor och den är upp 11 kronor. Så att det svänger rejält här i början. Ja, men verkligen. Och Meko upp närmare 2%. Jag vill bara passa på att rätta mig själv. Grundarna har inte hoppat av Truecaller, men grundarna hoppade av en av grundarna hoppade av vd-posten i alla fall. Så känslan är att de har tagit lite foten ifrån bolaget. Och skänkte väl lite aktier också till närstående. Ja. Så. Och vi fick inte igenom det incitamentsprogrammet som de ville heller. Men Meko då, tycker jag fortsatt är spännande.
Du pratade om det att engångsposterna kanske inte borde klassas som engångsposter för det är alltid någonting i Meko. Men vad tänker du om den här rapporten och Meko framåt? Ja, men det är väl som reaktionen också. Ganska så mycket sidledes. Jag vet inte vad jag ska säga om Meko. Det har alltid sett billigt ut, har inte riktigt lyckats. Det är alltid problem någonstans. Det är nya omorganisationer, effektiviseringsprogram här. Det slår man om några lager. Det kanske är rätt sak att göra, men jag tror det är ändå tufft att se att det här skulle värderas upp multipelmässigt. Sen kanske man kan få lite bättre konjunktur och få ordning på marginalen och till och med lite tillväxt. Det borde ju vara väldigt defensivt och ocykliskt med reservdelar i bilbranschen och sånt. Men det är klart, mer elbilar, kanske mindre reservdelar där också. Så. Och hög skuldsättning gör att man är lite orolig ibland. De var ju till och med tvungna att be om lov hos obligationsägarna för att göra sin andra del av utdelningen. Vilket kanske inte heller var så bra hanterat. Jag tänker om Lundin inte behöver titta för mycket i rättegångshandlingar och kan titta på aktiekurserna så är faktiskt Lundin Mining upp 3% och Lundin Gold var upp 5%. Så det är väl kanske en tröst i alltihopa. Ja. Närmar sig 6% upp. Martin, vad var din take på Meko? Nej, men det är lite grann som Peters. Det är inte så mycket roligt att prata om, utan här handlar det om att vi ser samma skiva som man kan köra någon gång till med liksom kostnadsbesparingar, effektiviseringar. Men om det nu är som så att vi liksom får en marginalexpansion, ser vi att skuldsättningen kommer ner, första tecknet här nu till exempel, då ser jag att den aktien skulle kunna värderas lite högre. Så att liksom det finns en story där, men det är ju inte AI-hype. Och det har ju varit mycket hype kring Silex. Aktien handlas nu i 165 kronor som har kommit ner från toppnivåerna. Vi ska över till Clara Alanko som är på plats på Nasdaq. Ja, vi står här på Nasdaq Stockholmsbörsen tillsammans med Silex vd. Hur känns det? Det är ändå ett skolprojekt från KTH hela vägen till en sån här börsnotering. Hur känns det? Det är en stor milestone. Det var 26 år sedan jag startade Silex. Så många år och kämpat mycket. Hållit fokus, men nu är jag här 26 år senare. En del av pengarna ni får ska gå till fortsatt satsning i USA. Kan du berätta mer om vad ni vill göra och vilken tidsplan? Vi har ju 55% av våra kunder i USA idag. Men vår fabrik ligger i Sverige. Så det finns ett intresse och ett tryck av att vi ska ha en fabrik i USA också, nära kunderna. Så där ska vi hålla på att köpa upp en fabrik just nu. Vi ser en extremt hög investeringstakt i datacenter och AI-infrastruktur just nu. Vi ser också även enskilda aktier som springer iväg. Har du några allmänna reflektioner kring vad vi ser? Tycker du att du ser tecken på att sektorn håller på att överhettas eller är det här en rationell uppskalning? Nej, jag ska erkänna, jag har svårt att bedöma det om det är, men att det är AI är hett och att det behövs datacenter för AI, det är helt klart. Så jag tror ju datacenter kommer fortsätta växa. Sen vet man inte om aktiekursen är rätt, det är inte min bedömning. Ni har ju också vuxit 17% årligen på en 10-årsperiod. Kommer ni fortsätta växa? Vi kommer absolut fortsätta växa och speciellt nu då med vår USA-satsning kommer bli ytterligare ett steg på vägen. Så vi känner att kunderna är heta nu och det kommer fortsätta växa på samma sätt. Tusen tack Edvard Kälvesten. Vi lämnar över till er i studion igen. Microsystems. Stort tack för det. Roligt med en sån lyckad kurs eller börsnotering får vi säga. Upp 175-176 kronor kostar den nu. Den var ju uppe på 210. Oavsett så är det ju klart högre än teckningskursen. Är det 2021 som ringde? Ja, känslan är ju lite grann så. Men man kan säga att om det inte är 2021 som ringer så är det ändå liksom som AI-datacenter klockan som fortsätter att ringa. Vi vill kunna komma åt den typen av exponering. Det är svårt att komma åt det i Norden och Sverige. Kommer ytterligare ett bolag, spännande. Och sen så förstås få aktier som finns där ute och många som vill vara med. Många vill ju också vara med och hitta kanske de bästa casen. Vi pratade ju lite för några minuter sedan om vad du tycker kanske är då lite felprissatt eller extra spännande så här efter rapportperioden. Atlas Copco, jag vet att du även gillar AAK. Vad det säger?
För att det börjar på A. Nej, men jag tycker väl liksom samma sak där, att kanske en aktie som jag inte riktigt tycker har fått liksom den uppmärksamhet som den kanske borde ha. Den har haft det ganska tufft egentligen under lång tid, och nu i Q1 så var det volymtillväxt igen. Jag tror att man kan liksom bli mindre orolig kanske för chokladmarknaden generellt sett. EBIT per kilo ser ut att kunna fortsätta norrut, och så har man liksom en värdering som är nere på historiska låga nivåer. Och en balansräkning som är stark med återköp. Alltså jag tycker setupen är liksom ganska aptitlig för någonting som borde vara ganska konjunkturkänsligt och mindre cykliskt åtminstone än de andra två som jag pratar om. Mycket spännande. Och mycket spännande den här starka börsen som vi har, tycker jag. Ja, har vi pratat mycket lite om. väl starka tycker jag nästan egentligen. Jag tycker ju de lägre eller mindre bolagen är mer attraktiva än de stora. Tittar du på storbolagen så har du liksom P19 framåt 2027 mot en historisk värdering på kanske 16. Så då har vi förmodligen högre räntor än vi haft tidigare. Så att man vill till att man tycker det är mindre risk eller högre vinsttillväxt. Och det är väl högre vinsttillväxt som marknaden lutar på, skulle jag tro. Martin, vad tänker du om den börsuppgång som vi har i ryggen nu sedan krigsutbrottet? Alltså, när jag kollade vid stängning igår så var det bara 2% ifrån på breda index för att vara tillbaka där vi var innan. Nej, men känslan har ju varit att det har varit ett steg bak och 4 steg fram ungefär. Så att liksom, vi har fått en multipel hela tiden som har gått åt rätt håll utifrån ett börsperspektiv då. Sen ska man komma ihåg att det är klart att liksom på många håll så ser det väldigt bra ut. Rapporterna ser ganska bra ut. I USA är det många rapporter som är superstarka. Många så här strukturella drivare som liksom gör att man kanske vill förbi sig där. Och så har man en förhoppning om att någon form av lösning ska vi ha på det här. Och det är där marknaden är. Får vi inte det inom en snar framtid, men då tror jag liksom, då kommer liksom de här inflationspratet som vi hade tidigare, räntesnacket kommer komma tillbaka, värderingspratet kommer tillbaka. Men det finns ju fortfarande en risk på liksom tillväxtprognoser, tror jag, generellt sett. Och det kan nog sätta sig liksom emot där. Sen tycker jag som du är inne på, Peter, att liksom, tittar man på det här gapet stora och små, visst, rapportperioden kanske varit bättre utifrån det stora bolagens perspektiv, men vi har sett att den här nettoutflöden ur småbolagsfonder börjar minska lite granna. Vi har sett många småbolag som har kommit upp fint här i sentid till små men medelstora bolag åtminstone, på bra rapporter från jättelåga nivåer, låga multiplar. Så det börjar korrigeras lite grann, men det finns mer att göra där, tror jag. Ja, och så just att storbolagen får inte betalt för kalasrapporterna. ABB Sandvik stod ju nästan still trots kalasrapporter. Ja, vi är upp 0,5% idag igen. Men jag läste någonstans och fick lära mig att om Hormuzsundet stängs, då är det bland det värsta som skulle kunna drabba världsekonomin. Nu har det varit stängt ganska länge och vi är på all time highs. Men samtidigt så kommer världen kommer inte vara bättre i ett bättre skick, även om det öppnar nu, än vad det var för 2 månader sedan. Nej. Så att det är lite svårt att förstå. För det finns det också alternativ. Förr pratade man om TINA och nollränteeran och så vidare. Nu har vi ändå räntor som man kan växla över till. Men, kanske kan den där konflikten ha någonting gott med sig, att man liksom måste liksom ändra sitt ytterligare beroende av olja och liksom att gröna energiinvesteringen börjar ta fart igen och så. Möjligtvis. Stockholmsbörsen upp oavsett vad vi tycker om det, 0,5% idag. Essity vinnare, Truecaller upp över 7% och Silex då handlas just nu i 168 kronor. Stort tack Martin Bjursell och Peter Hedlund för att ni har varit med oss denna morgon, och stort tack till er tittare. Vi är tillbaka redan 11:15 med Börslunch. Hoppas att ni är med oss då också. Till dess så säger vi ha en fin dag. Tack. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.